Ja. Kammaren övergår nu till att debattera näringsutskottets betänkande 27. Tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförsel av förnybar energi. Och här går det ordet först till Patrik Engström, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, som sagt, var idag debatterande vid näringsutskottets betänkande NU27, tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförseln av förnybar energi. Först vill jag yrka bifall till betänkandet förutom i punkten 4 som handlar om koncessionspliktiga elnät, där vi har en reservation som jag yrkar bifall till. Jag kan konstatera att energipolitiken har tagit stor plats i den politiska debatten det senaste året, vilket är naturligt utifrån den omställning som är mitt uppe i. Därför tar regeringen fram en elektrifieringsstrategi i nära samarbete med representanter för näringsliv, med myndigheter, miljöorganisationer och andra relevanta aktörer inom energisektorn. Strategin ska bidra till en snabb, smart, samhällsekonomisk och effektiv elektrifiering. Det handlar bland annat om att ta fram en planeringsram som tar höjd för en möjlig fördubblad elanvändning till 2045. Roller, ansvar och samordning behöver utvecklas så att det offentliga och näringslivet drar åt samma håll. Man ska även identifiera åtgärder för att möjliggöra sektorskopplingar mellan el, fjärrvärme, vätgas och andra energibärare. Vi behöver öka fokus på driftsäkerhet, elkvalitet och beredskapsfrågor. Elmarknaden behöver utvecklas med sikte på kostnadseffektivitet och leveranssäkerhet. Den fråga som kanske skapat mest debatt under senaste åren, förutom kärnkraften, är de långa handläggningstiderna och ledtiderna för att bygga elnät. I elektrifieringsstrategin ska man identifiera åtgärder som kan halvera ledtiderna för elnät fram till 2025. Så att utbyggnaden från idé till färdig ledning går i takt med elproduktion och användning. Fru talman, den föreslagna lagen som vi ska behandla här idag är föranledd av EU:s så kallade omarbetade förnybarhetsdirektiv. Lagförslaget innebär att regeringen får möjlighet att införa föreskrifter om tidsfrister för kommuners handläggning av ärenden som gäller förnybar el och föreskrifter om kommunens medverkan i arbetet med att inrätta en kontaktpunkt för ärenden gällande tillförseln av förnybar energi. Förslaget möjliggör också att regeringen kan meddela föreskrifter om avgifter till Elsäkerhetsverkets verksamhet när det gäller elektromagnetiska kompatibilitet. Syftet är att en kontaktpunkt ska göra det lättare för den sökande i frågor om tillstånd för uppförande av och uppdaterad av drift av anläggningar för produktion av förnybara energikällor och anslutningen till elnät. Syftet att underlätta den administrativa processen och förse den sökande med all nödvändig information och vid behov involvera andra myndigheter. Tidsfrister ska sättas för uppförande, uppgradering och drift av anläggningar för produktion av förnybar el samt utrustning för anslutning i sådana anläggningar till elnätet. Ett tillståndsförfarande får högst ta ett år för anläggningar med en elproduktionskapacitet på 150 kW. För anläggningar som har högre produktionskapacitet får det ta högst 2 år. Tidsfrister ska omfatta samtliga relevanta förfaranden vid berörda myndigheter. I betänkandets punkt 4 vill utskottet bifalla motioner som anför att koncessionspliktiga elnät ska ingå i lagförslaget. Vi har i grunden ingen annan uppfattning än motionärerna om vikten av att påskynda utbyggnaden av elnät på alla nivåer, bland annat för att förstärka kapaciteten.
Tillståndsprocessen för att bygga nya elledningar är idag i flera fall för lång. Men ett antal åtgärder görs redan på området. Energimarknadsinspektionen har fått ökade medel för att snabbare kunna handlägga sina koncessionsärenden. Elektrifieringsstrategin arbetar med förslag för att korta processen och för dialog med branschen. Energimarknadsinspektionen har lanserat en digital ansökningsplattform som kommer att spara tid och effektivisera ansökningsprocesserna. Regeringen har gett Energimarknadsinspektionen och Länsstyrelsen uppdrag att analysera kapacitetsbristen i elnäten och komma tillbaka med förslag på åtgärder. Och under nästa vecka kommer en proposition om moderna tillståndsprocesser för elnät att debatteras här i kammaren. Med flera lagförslag som syftar på att det ska bli enklare att bygga elnät och att tillståndsförfarandet ska bli mindre resurskrävande. Fru talman, det här åtgärderna innebär den största tidsbesparingen för elnätsbyggande som gjorts sedan Sverige fick elektricitet. Därför ser inte jag någon anledning till att rikta tillkännagivande till regering angående koncessionsplikt på elnät. Avslutningsvis kan jag konstatera att energipolitiken tar allt större plats i den politiska debatten, vilket är naturligt utifrån den energiomställning vi är mitt uppe i. Vi är på inget sätt klara, även fast vi tagit viktiga steg på vägen. Ett ökat tempo behövs inom alla områden, då ledtiderna är långa och förändringsarbetet tar tid. Det är helheten som kan leverera omställningen och det är viktigt att ha med sig att allt hänger ihop med allt. Bifall till NU27 och reservation 4 och avslag på motionen. Tack så mycket för det. Och innan jag släpper upp nästa talare så måste jag tyvärr meddela att jag har missat att läsa upp en text som jag skulle ha gjort inledningsvis här för att det ska bli rätt i protokollet. Så jag läser den nu. Utskottet föreslår att betänkandet får tas upp till debatt och beslut trots att jag varit tillgänglig kortare tid än 2 vardagar före den dag då det behandlades. Godkänns detta? Svaret är ja. Jag ber om ursäkt för att jag missade detta. Men nu går vi vidare i talarlistan och då går ordet till Lotta Olsson, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har att debattera propositionen tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförsel av förnybar energi. Jag vill börja med att yrka på bifall till reservation 1. Vi står inför en massiv omställning av samhället till en fossilfri elproduktion eller energiproduktion. Detta är helt avgörande enligt det absoluta flertalet av världens forskare och något som de allra flesta av våra länder på världsnivå ställer sig bakom. Dilemmat vi nu står inför är samma sorts dilemma som fanns då elektriciteten började byggas ut i landet runt år 1885. Man utökar användningsområden för el och detta kräver mer elenergi och ett utökad infrastruktur och produktion. Fru talman, hade vi inte kommit att bli ett välbeställt land om inte elektrifieringen kommit på plats. Det hade heller inte varit en utveckling utan dilemma. Den utveckling vi har haft stora utbyggnader av vattenkraften i norr, där stora landområden togs i anspråk, det var en del av det. Men också stora områden som togs i anspråk för all infrastruktur att leda elektriciteten. Då kanske man också tydligare kunde se vinsterna för mer direkt då man gick från fotogenlampan och till elektricitet istället för som nu från fossil energi till elektricitet. Man ser mera effekten i miljödebatten än i upplysning av det egna hemmet. Det är så länge elen finns då man behöver den. Den dag den inte gör det kommer debatten definitivt att svänga. De stora utmaningarna nu, förutom att skapa tillräckligt med nyproduktion av el, är att skapa stabil infrastruktur. För det finns flaskhalsar, både i lokala nät på regional nivå och de stora nationella näten.
Fru talman, denna proposition med lagförslag och efterföljande motioner visar att vi har en lite olika syn på hur man bäst tillser att produktionsenheterna kommer på plats. Eller rättare sagt att vi har olika syn på vilka produktionsenheter vi behöver få på plats. Vi tror på att de olika formerna av elenergiproduktion både behövs och att de kompletterar varandra. Lägg där till då om vi får möjlighet att på olika sätt lagra energi också i olika former. Allt detta behövs. När man diskuterar brett hos producenter och distributörer produktion och distribution av elenergi är det nästan alltid de långa tillståndsprocesserna man refererar till. Det tar för lång tid att få besked och de olika berörda myndigheterna arbetar ofta osynkroniserat. Fru talman, därför är detta ett välkommen proposition som vi från moderat håll ser som en förbättring. Men om vi menar allvar med att det är klimatet vi vill rädda borde allt skrivande skrivas klimatneutralt. Samma förenklade regler borde gälla för alla typer av energi, inte bara förnyelsebar. För oss finns ingen annan väg att tillräckligt snabbt nå klimatmålen än att istället för förnyelsebart tillämpa fossilfritt. Kommunerna behöver nu få de nya föreskrifterna regeringen föreslår om kortare handläggningstider. Även om detta har sin grund i EU:s förnybarhetsdirektiv är energipolitiken en nationell fråga politiskt. Något vi helt enkelt om och därmed kunde valt en egen väg. Fru talman, våra kommuner måste bli mer serviceinriktade vad avser tillståndsprocesser. Detta är en självklarhet. Här landar propositionen rätt. Vi moderater vill dock att detta förhållningssätt även skulle gälla de olika elnäten på lokal, regional och riksnivå. Vi ser att just långdragna beslutsprocesser är ett problem idag, men håller också på att bli ett hinder för hela omställningen från fossil energi. För ska vi alla köra elbilar behöver vi kraftigt utbyggda inte bara produktionsenheter utan också infrastruktur. Fru talman, vår industri, våra företag och vi som privatpersoner är på tå för att främja den här omställningen. Därför behöver vi också en politik och en offentlig förvaltning som har samma beteende. Därför ser vi nu fram emot att regeringen utifrån detta tillkännagivande vi nu får majoritet för, att man också tillser att denna förbättring hanterar tillstånden och att handläggningstiderna även tillämpas för elnäten. Ibland är det svårt med sista sidan här. Fru talman, att lagen träder i kraft redan 15 juli i år är något vi ser som positivt. Samt att handlingarna nu ska kunna lämnas in digitalt. Det underlättar. Men lagen innebär bara att regeringen ges möjlighet att utfärda dessa föreskrifter till kommunerna. Nu krävs också att man gör detta. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Patrik Engström, Socialdemokraterna, begärt replik. Tack, fru talman. Tack. Ledamoten Lotta Olsson för anförandet. I mångt och mycket så kan jag konstatera att vi står väldigt nära varann. Men det skiljer ju sig ändå lite åt. Både i det här anförandet, i den här texten. Och det är väl ganska kända ståndpunkter egentligen utifrån de politiska skiljelinjer som finns. Jag tänkte ta upp frågan om överimplementering av EU-direktiv. I betänkandets punkt 4, tidsfrister och kontaktpunkter för koncessionspliktiga elnät. Det är precis som ledamoten säger att tillkännagivande är ju på väg till regeringen med anledningen utav detta.
Och jag redovisade i mitt anförande om vad som görs på området. Så i grunden är vi överens om att vi måste komma igång snabbare med att bygga elnät. När det gäller införande av det här EU-direktivet så har regeringen valt att lägga sig på en mininivå, som jag uppfattar det. Men som jag uppfattar det här, ledamoten får naturligtvis rätta mig om jag har fel, men här tar ju faktiskt en majoritet i utskottet tillsammans med där Lotta Olsson ingår ett initiativ för att överimplementera EU-direktivet. Och det är en fråga då där regeringen gör åtgärder och kanske de största tidsbesparingarna på 70 år. Så då blir ju frågan, om jag förstår det här rätt, är det här det nya vanliga i svensk politik? Att oppositionen ska driva igenom en överimplementering av EU-direktiv? Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, ingen ska beskylla oss för att gilla överimplementering. Det är verkligen inte så. Men energipolitiken är ju en nationell fråga. Och vi tycker att när man nu går fram, både Patrik Engström och jag har i många debatter fått höra, det är tillståndsprocesserna, det är tiderna, det är att kommunen inte jobbar ihop med andra statliga, de statliga myndigheterna. Och det här gör att det blir till mischmasch och det tar väldigt onödigt långt tid. Och det är också så att det kanske ibland hinner överklagas innan man har fått klart hela ärendet. Och då tycker vi att det vore väl jättebra om man även gick på, det här är ju inte bara att få ställa upp en solpark, utan det är också att få lägga ut den på näten och att man tar ett större tag i grytan. Så vi ser egentligen inte som att vi tillfredsställer EU, utan vi tillfredsställer det ju med när vi ska köpa elbilar eller när våra grannar kanske vill sätta upp solpaneler på taket, då man får till svar att nej, det finns inte lokala nät för detta, så det här kan ni inte göra. Och då blir, jag tror att människor inte kan förstå att man kan få beslut för att sätta upp ett vindkraftverk, är också en sån anläggning. Man kan få sätta upp vindkraftverket, men det kommer inte att finnas nät för att få ut elen på ledningen. Och i och med det så kommer det ändå inte att hända saker. Utan jag tror att svenska folket förväntar sig att vi har ett tag så här som håller hela vägen. Och jag tycker också att det är förmätet om vi ska tycka att detta är så stort problem att göra regelverket, när folk satsar så mycket av sina privata, hårt arbetade pengar på solpaneler, elbilar, försöker vara resurseffektiva och gör så mycket. Då ska inte vi vara från politiken vara ett hinder, som jag ser det. Tack. Tack så mycket. Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Lotta Olsson, för svaret. Jag kan ju konstatera i gårdagens debatt om regelförenklingar som jag satt och lyssnade på mitt kontor, så kommer just frågan upp från flera ledamöter, igår i varje fall, om missnöjet mot regeringens, som man anser då, överimplementering av exempelvis regelverk från EU. Här idag i kammaren står vi och debatterar just om implementering av ett EU-direktiv, och en majoritet i utskottet, samma ledamöter i stort sett, eller i varje fall samma partier, som har starkt emot en överimplementering, nu driver igenom en överimplementering. Och jag kan väl bara konstatera att så är fallet, men jag tycker i varje fall att det är märkligt. Och framförallt när vi har ett tillkännagivande så sent som från förra året som ska behandlas. Det finns ett antal riksdagsfrågor, interpellationsdebatter och motioner från berörda partier som säger precis tvärtom. Men så är det i det politiska livet. Man brukar säga det jag kommer ifrån, i politik och älgjakt, det kan allt ändra. Och det är ju uppenbart även i den här frågan. Tack.
Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Och tack så mycket, fru talman. Jag ser väl inte det här som en älgjakt direkt. Men när det är så att det skulle vara en älgjakt, så tycker jag det är bättre att man både skjuter älgen, tar av den skinnet och slaktar den, och inte tar alltihopa i olika faser. Därför att EU inte har sagt att vi ska göra så. Vi är ju med i EU. Vi ska dra nytta av det. Men vi ska också vara tuffa nog och göra våra egna regelverk så de är funktionella och så folk ser att det funkar. Att det är inte ett hinder med regelverket på kommunal eller statlig nivå som gör att jag kan ladda min bil, eller att det kommer fram infrastruktur till att jag kan ladda bilen på jobbet, eller att jag kan sätta upp solpaneler på taket eller så. Man förväntar sig det av oss, och då blir det... Jag tror att vi ska vara mycket mer praktiska i det här, och inte EU är bara en funktion, och vi ska tillse att svenska folket får bra infrastruktur och bra besked när de vill göra saker som gör att de sparar el, att de kan vara klimatsmarta. För jag upplever att de allra flesta vill ju göra bra saker. Man vill köpa bra klimatsmart mat, man vill ha bra klimatsmarta kläder, tvättmedel, och man vill ladda sin bil och allt det här. Och om då Patrik Engström och jag här i riksdagen inte förordar ett bra regelverk som gör att våra kommuner hindrar att den här utvecklingen kommer på plats, för att vi inte vill göra det för att det kan bli en överimplementering. Nej, men är det en bra funktion, då tycker jag då ska vi gå vidare och inte ta skinnet för sig och älgen för sig, hur man nu skulle göra, utan tvärtom, vi ska vara praktiska. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat, och nästa talare är Josef Fransson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi debatterar idag näringsutskottets betänkande 27, tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförsel av förnybar energi. I betänkandet återfinns en reservation där SD, M och KD tillsammans med L gemensamt reserverar sig. Vi har också en så kallad villkorad reservation som vi avser rösta på om den förstnämnda reservationen inte vinner kammarens gehör. Och därmed så vill jag yrka på både reservation 1 och reservation 2. Fru talman, propositionen från regeringen är ett resultat av direktiv från Bryssel och syftar alltså till att regeringen ska kunna meddela föreskrifter om tidsfrister för kommuners handläggning av vissa ärenden som gäller produktion av förnybar el, men också då föreskrifter om kommuners medverkan i arbetet att inrätta en kontaktpunkt för att vägleda sökande för ärende som gäller tillförsel av förnybar energi. Folk som ser det här på YouTube kanske får backa och lyssna på det här igen, för det är ganska komplexa ordföljder jag drar här nu, inser jag. Men så är det i alla fall fallet. I grund och botten så är det dock så att vi i Sverigedemokraterna, vi anser att energipolitiken ska vara en nationell kompetens, och att vi faktiskt inte behöver andra länders politiker komma och säga hur vi ska göra och vad vi ska göra energipolitiskt i Sverige. Men med det sagt så får vi tills vidare göra vad vi kan för att skademinimera politiken från såväl Bryssel som från vår svenska regering. Ett av problemen i svensk energipolitik, det är ju att energislag hanteras olika och att konkurrensen mellan dem är snedvridna utifrån olika regelbördor, skatter och subventioner till exempel. Även om de här delarna från förnybart direktivet är mer begränsad, så ser Sverigedemokraterna ingen anledning till att fortsätta på den vägen. Vi måste välkomna alla fossila kraftslag, och att det ska vara tydligt i lagstiftningen att de ska behandlas lika. Och det ska vara fossilfrihet som är målet och ingenting annat. Direktivet handlar om småskalig energiproduktion från förnybara energislag, vilket ska förstås som samtliga fossilfria energislag utom kärnkraft. Nu finns förvisso inget som tyder på att någon i närtid kommer att ansöka om att uppföra kärnenergiproduktion i så liten skala som avses i detta direktiv.
men önskvärt är dock att lagstiftningen ska hållas teknikneutral. Således bör all fossilfri energiproduktion omfattas på samma sätt i lagtexten. Fru talman, brister i överföringskapaciteten är nu ett kritiskt problem på samtliga nivåer i det svenska elnätet. Och där ledtiderna många gånger är så höga som 10-12 år innan man då kan bygga nya behövliga ledningar. Och det här är naturligtvis alldeles för lång tid om elektrifieringen av såväl fordonsflotta och fossilberoende industriprocesser ska kunna ta fart. Här behövs en skyndsam utbyggnad av elnäten på alla nivåer. Och efter ett antal års väntan så har nu nätkoncessionsutredningens förslag till slut landat på riksdagens bord. Och det här är vad jag har förstått någonting vi ska behandla under nästa vecka faktiskt. Dock, den här utredningen bör endast ses som ett första steg för att kunna kapa väntetiderna. Jämte detta finns behov av att se över elnätsregleringen för att den i högre grad ska premiera och öppna för innovation med tydligare incitament för investeringar kopplat till att stärka driftsäkerheten. Om vi då långsiktigt ska kunna säkerställa tillförlitliga elleveranser till konkurrenskraftiga priser. För det är ju så att säga Sverigedemokraternas mål med energipolitiken. I detta förslag inkluderas då mindre lokala nät för en tidsfrist om 2 år, den här propositionen. Vilket naturligtvis är bra. Men vi anser att det ska breddas till att omfatta även koncessionspliktiga nät. Genom att inkludera elnät på alla nivåer, då säkerställer vi en utbyggnad som hjälper till att säkra kapacitet och säkerställer en stabil elförsörjning. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförsel av förnybar energi. Ja, det är ju ingen kioskvältare, men det är ack så viktigt. Det här är ju faktiskt en liten pusselbit, och jag vill betona just liten med en hälsning till regeringen när det kommer till snabbare tillståndsprocesser. Det här är en sån sak som branscher, inte bara energibranscher utan många branscher, efterfrågar. Och därför är det också synd att regeringen inte riktigt tar chansen. Här hade man kunnat samla betydligt starkare stöd för fler åtgärder man ändå passade på. Nu gjorde man inte det. Och istället så går vi i en majoritet i utskottet, ledda av Centerpartiet och Moderaterna, fram för att inkludera fler nätnivåer. Vi hörde kritik innan i debatten från Socialdemokraterna om att man överimplementerar EU-direktiv. Det här handlar alltså om att vi vill förenkla mer än det EU säger att vi måste förenkla. Så att när det kommer till regelförenklingen så gör vi ju mer än vad regeringen vill genom att implementera mer än vad EU kräver av oss. Det här är ju någonting bra. I vanliga fall när man pratar om överimplementering, ja, då handlar det om att lägga på ytterligare regler och ytterligare pålagor, ytterligare kostnader. I det här fallet så gör vi precis tvärtom. Det är ju någonting vi verkligen borde beakta och fortsätta att göra. Vi ska ta bort fler regler där det är möjligt och förenkla mer för företagen där vi kan så göra. Det är synd att Socialdemokraterna inte har förstått det. I reservation 5, som jag också vill yrka på, så lägger vi fram ytterligare förslag. Det handlar om att inskärpa ett mål om halverade tider för de här tillståndsprocesserna. Det finns ett antal olika åtgärder man skulle kunna göra. Exempelvis, som vi också nämner i den här reservationen, så vill vi att processerna för miljötillstånd och nätkoncession bör löpa parallellt. Det vill säga att myndigheter kan arbeta samtidigt med varandra istället för efter varandra, så man inte behöver bli klar på en myndighet först och sen gå vidare till nästa. Det skulle i ett slag förkorta de här processerna ganska rejält. Om sedan en vecka ungefär så debatterar vi också saker som har tydlig anknytning till det här, nämligen moderna tillståndsprocesser för elnät. Så ytterligare den här typen av frågor. Och inte heller där så gör man de åtgärder som skulle kunna göras med exempelvis icke-koncessionspliktiga nät. Och det är klart att det kommer vi tillbaka till nästa vecka.
Det som däremot är tydligt är att företagen, de vill gå före. Det är inte så länge sedan vi hade en helt annorlunda situation där det var politiken som måste pressa företagen och näringslivet framför sig. Idag är det precis tvärtom. Det som idag hämmar utvecklingen och omställningen, det är inte investeringsvilja och industrins ambitioner. Det är den politiska ambitionen som saknas. Det är den statliga byråkratin som sätter käppar i hjulet. Och här går vi åtminstone fram med ytterligare förenklingar för att kunna hjälpa till lite. Men här behövs det göras mer. Serviceuppdraget som nämndes tidigare måste utökas. Det måste bli betydligt bättre inställning både från politik och från myndigheter kring de som faktiskt vill söka tillstånd. Då måste inställningen vara att det ska man självklart få. Och sen om man inte lyckas med det, ja men så må vara fallet. Men det kan inte handla om att kontrollera och undersöka om det verkligen är rimligt överhuvudtaget. Det handlar också om att jobba med acceptansfrågan. Att vi vet att vi kommer behöva mer elnät, vi kommer behöva mer elproduktion oavsett vilken typ. Då måste vi jobba tydligare med acceptansfrågor lokalt. Vi behöver använda mer marksnål teknik där det är tillämpbart. Vi behöver bättre ersättningsformer. Vi behöver se till så fastighetsskatten från energiproducerande anläggningar finns mer lokalt. Vi behöver se till så att försvaret förstår att det här är en säkerhetspolitisk fråga också och inte stoppar utbyggnaden av elnät eller industrianläggningar eller vindkraft för den delen. Det här är nämligen helt avgörande i omställningen. Antingen så behöver vi bereda en väg för de som vill ställa om, eller så kommer vi inte klara det här. Och det handlar om så mycket mer än bara klimat. Och klimat, att säga bara klimat, är ju absurt nästan bara det. Men det här handlar om fler frågor än klimatfrågan, som jag är besjälad av såklart. Det här handlar om industrin som vi har pratat om. Det handlar om jobb och företag i Sverige. Antingen så får de här företagen ställa om här. Eller så kommer de flytta utomlands då de får bättre förutsättningar. För deras kunder vill ha gröna produkter. Och kan inte de leverera det, ja då får de lägga ner. Det handlar också om hälsa. Kan vi få mer elektrifiering och mindre förbränning av fossila bränslen? Ja, det betyder mindre luftföroreningar. Det betyder bättre hälsa, inte minst för barnen som är de som är närmast marken där föroreningarna ligger som tätast. Och det handlar om säkerhet. Att vi slutar importera fossila bränslen och producera mer i Sverige som vi använder själva. Det handlar om försörjningstrygghet och det handlar om att inte skicka pengar till skurkstater som Ryssland och Venezuela till exempel som sitter på stora reserver av olja och gas. Det här är bra politik och det måste drivas fram mycket, mycket tydligare än vad den här regeringen klarar av. Vi har tagit initiativ och kommer fortsätta göra det för att driva på. Tack fru talman. Tack så mycket och nästa talare är Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, ja, idag debatterar vi kring lagändringar inom i och med EUs samarbetade förnybardirektiv. Det innebär att man främjar en snabbare och effektivare uppstartsprocess av anläggningar som producerar energi från förnyelsebara källor. Lagförslagen omfattar krav på tidsfrister för prövningar vad gäller anläggningar för elproduktion samt införandet av en nationell kontaktpunkt där aktörer ska kunna få samlad information, rådgivning och vägledning om alla former av förnyelsebar energi. Vi från Vänsterpartiet ser positivt på dessa förändringar som vi tror att kommer att leda till att korta ner tillståndsprocesserna väsentligt. Klimatfrågan, ja, det är vår tids största utmaning. Och energi och el är essentiella områden som omfattar det. Behovet av mer förnybar elproduktion ökar ständigt. Många av dagens problem och utmaningar för miljö och nätens tillståndsprocesser är ofta gemensamma. Till exempel
brist på flexibilitet, utdragna ledtider och dålig samordning mellan myndigheter och aktörer. Genom att sätta tidsfrister och en kontaktpunkt så effektiviserar man utbyggandet av nätet för förnybar energi. Världens energianvändning ökar ständigt. I både Europa och resten av världen kommer behovet av energi att öka under de närmsta decennierna. Den ökande energiförbrukningen hänger ihop med befolkningsutvecklingen. År 2050 så räknas befolkningen uppgå till någonstans mellan 9 och 10 miljarder människor. Människor som kommer att kräva sin beskärda del av jordens tillgångar och välstånd. Idag är det kol, olja, uran och gas som dominerar den produktionen. Och den utvecklingen är inte hållbar. Vi vill se en hållbar energiförsörjning som klarar att möta klimatutmaningen såväl som leveranssäkerheten. Med satsningar på förnybar energi, energieffektiv teknik och energieffektivisering så vill vi ställa om Sverige till en hållbar energiproduktion. Vi från Vänsterpartiet vill ha en 100% förnybar energiförsörjning till senast 2040. Den omställning vi vill se innebär en mycket omfattande utbyggnad av förnybara energikällor där sol- och vindkraft behöver byggas ut i en mycket högre takt jämfört med idag. Därför är alla förändringar som leder till att främja och effektivisera en energiförsörjning som bygger på förnyelsebara källor välkommet. Bifall utskottets förslag. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 1 i det här betänkandet. Jag vet inte hur många gånger jag har stått i den här talarstolen och sagt att det är nödvändigt att Sveriges riksdag omformulerar sitt mål från att säga 100% förnybar elproduktion till att stället lyda 100% fossilfri elproduktion. Det är verkligen dags att fler partier i den här kammaren vågar släppa sargen och ge sig ut på isen. Den riktiga matchen handlar om att bli fossilfria. Vi kristdemokrater bejakar de förslagen som gör att det ska bli lättare att tillföra förnybar el och ser gärna småskaliga lösningar som kan komplettera den nödvändiga baskraften från den planerbara vatten- och kärnkraften. Men förstår inte att det ska vara så svårt att hålla lagstiftningen teknikneutral. Men det är inte bara elproduktionen som vi måste säkerställa. Precis lika viktig är ju överföringskapaciteten. Där vill vi från Kristdemokraterna lyfta fram behovet av att klimatomställningen inte får hotas av brister i elnäten. Vi måste ha en utbyggnad på alla nivåer och anser att genomförandet av bestämmelserna om tidsfrister och kontaktpunkt även bör omfatta koncessionspliktiga elnät. Jag kan inte se några hinder för att inkludera icke-koncessionspliktiga elnät när det gäller bestämmelserna i övrigt, eftersom direktivet inte förhindrar att medlemsländerna går längre än direktivets minimikrav. Att vidta åtgärder som syftar till att underlätta och korta tillståndsprocesser för produktion av el utan åtgärder för att förbättra distribution och överföring riskerar att föra med sig att åtgärderna inte får den effekt som behövs för just omställningen. Genom att inkludera elnät på alla nivåer så säkerställs en utbyggnad som hjälper oss att säkra kapacitet och säkerställa en stabil elförsörjning. Fru talman, man brukar tala om de 1000 nålstickens strategi. Jag kommer osökt att tänka på det när vi ser i den här propositionen att det saknas en ganska viktig aspekt. Hur kommer det här ändrade regelverket att påverka de enskilda företagen? Det kanske inte kommer ha så stor påverkan, eller så kanske det har väldigt stor påverkan. Men det vet vi inte eftersom man inte har gjort någon analys. Och även om det skulle visa sig vara endast en liten extra börda så måste man sätta det i ett större sammanhang. Som sagt, 1000 nålstick kan fälla en stor elefant. Ett välskött företag kan till slut börja knä under tyngden av all administrativ regelbörda. Och detta måste man också väga in.
Det här är något som Regelrådet påpekar och det är också en kritik som vi kristdemokrater stämmer in i. Precis som de också påpekar att det finns bristfälligheter i underlaget i fråga om huruvida man kan utesluta att det finns en påverkan på företag i andra avseenden. Fru talman, även i delen om hur konkurrenssituationen mellan små och större företag skulle kunna påverkas så finns det brister i beslutsunderlaget. Regelrådet menar att detta försvårar möjligheten att dra tydliga slutsatser. Och jag kan konstatera att regeringen väljer att inte kommentera Regelrådets invändningar i propositionen utan går förbi dem i tystnad. Mot bakgrund av att det vid varje lagändring bör göras en mycket noggrann analys av hur näringslivet påverkas av förändringarna så menar jag att detta är en svaghet i propositionen. Riksdagen får inte missa något tillfälle att strömlinjeforma lagstiftningsarbete i syfte att göra det enkelt att både starta, driva och utveckla företag i Sverige. Och regeringen bör i den fortsatta processen åtgärda nämnda brister och genomföra en fördjupad konsekvensanalys av just det här lagförslaget sett ur ett företagarperspektiv, där Regelrådets synpunkter beaktas. Fru talman, för detta vill jag tacka för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för en viktig debatt. Det är ju så som det har sagts här tidigare under den här debatten, helt avgörande för att lösa klimatfrågan. Att vi ser till att få på plats både så att det finns el och energi så att vi kan elektrifiera allt egentligen, allt som bara går. Men också att det finns ledningar som för fram elen, att hela infrastrukturen, hela systemet är tillräckligt robust och levererar den el som kommer att krävas i vår stora omställning. Och det är ju, för talman, politikers roll att se till att infrastrukturen finns på plats, att se till att ta bort hinder från företag som vill vara med och föreningar eller vad det nu kan vara som vill vara med och se till att infrastrukturen finns på plats. Det kan vi göra och det ska vi göra. Infrastruktur för omställning är ju lika grundläggande som de mest grundläggande delarna i välfärden. Ingen människa ska begränsas av tillgången på el och klimatfrågan måste lösas. Och för talman, det här som vi debatterar idag har tidigare i talarstolen här kallats för en överimplementering av ett EU-direktiv. Det där är ju, och det är klart att som liberal så är man ju lite mindre orolig över den europeiska unionen än många av mina kollegor från andra riksdagspartier i den här kammaren. Och det är helt rätt att, men det är också helt rätt som det har sagts att jag och andra ofta kritiserar det som vi tycker är överimplementeringar av sådana regler som är dåliga. Men det är ju konstigt att vara för eller emot någonting. Det tycker till och med jag som älskar den europeiska unionen. Det är ju konstigt att vara för eller emot någonting bara för att det kommer från EU. Det är som att man skulle vara för eller emot någonting bara för att det kom från mig eller från något annat parti. Eller för eller emot något för att det kom från någon man inte gillar eller någon man gillar. Så funkar ju inte politik. Utan vi måste ju titta på förslagen som ligger på bordet och ta ställning till dem en efter ett utifrån huruvida de är bra eller dåliga. Och i det här fallet så är det ju faktiskt så att EU vill att vi ska gå längre. Direktivet från EU vill gå längre än vad Sverige vill göra i meningen förenkla mer. Men Sverige gör ju egentligen i det här fallet en underimplementering med det förslaget som har kommit från regeringen. Där EU vill förenkla mer, ta bort mer hinder, göra mer av det här som är den grundläggande uppgiften för staten att ta bort hinder för att få till stånd den gröna omställningen. Det kan man också läsa i Naturvårdsverkets underlag. Det är inte någonting som jag hittar på eller sådär, eller som bara kommer happ från Bryssel, utan det är också i Naturvårdsverkets underlag. Och det handlar ju om några olika saker. Dels handlar det om att regeringen vill begränsa sig till produktion av el.
Vi menar ju, och direktivet också, att vi måste också se till att elen kommer fram. Vi kan inte bara producera elen. Det är också så att vi måste inkludera både el och energi. Och det verkar märkligt att regeringen inte tänker på samma sätt. Det handlar ju, som vi ser det, om att det kan ju handla om produktion av andra saker också än bara. Det kan handla om produktion av elektrobränslen, vätgas till exempel, som också bör vara andra energibärare helt enkelt. Det är det direktivet också inkluderar. Men där har regeringen missat och försöker med det här att göra en underimplementering som också kommer att, det innebär att man tar inte bort käppar i hjulen som vi hade kunnat göra. Man missar en chans, en helt nödvändig chans att göra det enklare att få till stånd den omställning som vi behöver få till stånd. Det är det ena felet som finns med regeringens förslag. Det andra felet är att man inte förhåller sig teknikneutral. I det här fallet så begränsar sig regeringen i sitt förslag till förnybar energi och förnybar elproduktion. Och det är klart, fru talman, att om vi ska ställa om ordentligt, om vi ska se till att rädda klimatet genom att elektrifiera precis allt som vi kan, så behöver vi faktiskt kunna använda alla verktyg i verktygslådan. Och det är ju så att alla energislag, alla typer av el vi har, all typ av elproduktion vi har sina för- och sina nackdelar. Och alla som är fossilfria, som gör att vi kan sluta använda fossil energi och el, börja exportera ännu mer till andra länder så att de också kan sluta med sin fossila användning, är ju positiva för klimatet. Och det är ju så att kärnkraft till exempel, och det är ju elefanten i rummet får man säga i det här fallet, har ju nackdelar, absolut. Det är alla ensam, det är ingen som hymlar med detta. Men kärnkraften har också fördelar i form av att den är planerbar, i form av att det är mer plug and play. Man kan köra kärnkraften, den tar inte så mycket plats, man kan sätta den lite varstans. Medan den väderberoende elproduktionen inte har de fördelarna, men den har andra fördelar istället. Och det är därför som alla energislag behöver få finnas med i mixen, och vi behöver behandla alla energislag som är fossilfria på ett teknikneutralt sätt. Därför att vart och ett har sina för- och nackdelar. Och när vi då ska göra det enklare, när vi gör förenklingar som ska gälla på el och energi. Jag tycker att det ska vara energi här också, men på el- och energiområdet. När vi gör förenklingar så är det ju då rimligt att behandla alla energislag så lika som möjligt. Och det är därför som vi också borde inkludera inte bara småskalig förnybar produktion utan också småskalig fossilfri produktion. Fossilfri produktion är också viktig. Planerbar produktion behövs i omställningen och vi ska inte begränsa oss till enbart ett fåtal verktyg i verktygslådan. Av det skälet så har ju vi från Liberalerna lagt en motion som också lyfts i reservation 1. Och vi är väldigt glada att det är fler partier som sluter upp bakom den motionen. Den innebär en konkret lagändring på regeringens förslag som i sig då innebär att vi inkluderar också energibärare, inte bara energiproduktion, och vi inkluderar all fossilfri produktion helt enkelt. Så därför yrkar jag bifall på reservation nummer 1. Tack. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till näringsutskottets betänkande 27, tidsfrister och kontaktpunkt för att främja tillförsel av förnybar energi. Är debatten därmed?